Skärt, vad gör du min garderob? Hej. Hej. Allihopa. Fuck, mitt liv just nu känner jag. Fuck off, hej. Ha en bra dag. Hallå! Folk vill ha mer vlogg, så idag jag gör en vlogg. Whatever, jag tänker göra... Alltså, jag är så ovan med detta, vad gör jag, Johanna? Hej på er, välkommen tillbaka till... Fan, jag kommer in. Hej på er, idag är det dags för en ny video. Fuck off. Hej på er... Har ni sett vilka söta monster? Okej, hej på er, välkommen tillbaka till en ny video. Så Johanna, du kan göra detta. Jag är så ovan med att prata om typ ingen... Ja. Idag kör vi en vlogg för att folk vill ha vlogs och folk vill ha videos, men jag suger på att uppdatera. Jag tänkte typ såhär, okej, Johanna, skit i YouTube, du, nej, det är inte din grej, din karriär är över. Tills jag laddade ner den här jävla OMTV-appen och så träffade jag en massa folk där som bara började gråta och bara, Johanna, du hjälper så mycket, Johanna, nej, men gud. Så okay, måste jag typ ladda videos för att jag gillar dem så mycket. Gillar alla er så då. Så det blir en liten vlogg. Och min idiotiska syster har ju tagit min kamera. Vloggkamera. Så jag får vlogga med den här feta. You know? Yeah. Så då blir en vlogg. Jo tack, vi fattar första gången, Hanna. Det är även så här, jag ber om ursäkt för att jag alltid kommer tillbaka med mitt samarbete. Whatever. Så jag kommer bara visa upp lite kläder från Chiquelle lite snabbt. Och jag kan säga vad som händer i den här vloggen också. Man tjejer flyttar hit så, ni vet, det är skitkul. Det är typ helt sjukt, jag inte fatta. Alltså, det är inte så att han bara flyttar hit för att han ska bo här en vecka, utan han flyttar hit. Han flyttar till Stockholm, han har med sig hela sitt jävla hus, rum. Så han ska ta min systers gamla rum där. Whatever, vi kör igång. Det första är den här skitcoola jackan. Jeansjacka heter det, yes. Så har vi den här skitcoola... Oh, vilken cool övergång, jag bara... I alla fall en vanlig skitsnygg t-shirt. Jag som älskar svart för fan. Just det, vi tog också, fuck. You can do this, just fight through it. We were bad bitches. Så vi har den här. Tröjan också. Sen har vi den här vita. Som man kan dra åt här, I think. Något sånt liknande, eller inte. Jag vet inte. Står det någonting här uppe i alla fall? Kommentera inte skillnaden på min foundation och mina händer. Tack! Då har vi tagit upp det. Tack! Smuts på kameran, fan. Jag tänker vi kör lite i spegeln istället. Jag vill känna mig coolare. Oj. Oj, oj. Så nästa är den här. Det här är egentligen en jättelång hoodie. Vilket dåligt ljus. Ja, ah, här är då nästa. Det är en lång hoodie. Kanske inte jättesnygg, eller var ganska snyggt att ha jeans till. Skitmysig i alla fall. Yay. Oj. Nej, fuck liv. Helvete. Nej, det var min monster. Min syster hade kvar. Whatever, här har vi nästa tröja. Men snören här som har knutar. Sen har vi då en sån här tröja. Väldigt populär som man drar upp här. Och så kan man ju dra ner den om man vill där också. Nästa plagg är en vinröd hoodie utan luva. Simpel and superfin färg. De två sista plaggen är två polotröjor och jag känner så att jag kommer förstöra mitt smink och tröjorna om jag tar på mig de här. Så jag tänker bara att jag visar upp dem lite snabbt. Så det är då en sån här superfin färg. With the polo! Och nej, det här var ingen polo. Jag är dum i huvudet lite. Då har jag ingen bortförklaring till att inte ta på mig den här. Det är en sån här off-shoulder. Med en prislapp som ingår också. Helt fantastiskt. Och det var allt. Allt finns länkat i beskrivningen. Jag fick en sån här skitkonstig tanke på att jag skulle ta min katt som ligger där och torka upp min monster. Men så, man bara fixar en bild framför sig. Bara... Okej, jag tänker bara att jag ska... Alltså, jag ska inte bara förklara mig, för det är fan mitt liv, för jag gör vad fan jag vill. Men jag tänkte bara uppdatera lite om mitt liv. Vad fan som händer här. Varför ingen egentligen bryr sig. Så varför gör jag det ens? Bara, go. Whatever. Det är så, jag älskar YouTube skitmycket. Men jag har verkligen typ ingen tid, för just nu går jag nagelutbildning, som är liksom typ varje dag, sånt där, skitmycket plugg, allt sånt där. Fransutbildning, check, spraytan imorgon, utbildning. För jag håller på att bygga upp mitt företag, för att jag tänker så här: okej, Johanna, du måste skaffa ett liv, jag har faktiskt skaffat ett liv. Och bara för att jag inte uppdaterar, betyder inte att jag inte mår bra. För jag kan faktiskt ärligt säga att jag mår bra. Jag mår bra, för en gångs skull. Jag har mina dåliga dagar och allting sånt där också, ja. Men jag mår bra, så jag har aldrig mått så här bra på liksom flera år. I feel good. Jag har liksom hittat en mening med mitt liv som jag aldrig trodde jag skulle göra, men jag har kunder varje dag typ. Ja, det var mitt liv då.
Men jag älskar YouTube skitmycket och nu är det så då att min lilla kompis Matchi flyttar hit idag. Såklart därför jag vloggar som jag typ sa innan. Men han flyttar hit idag och vi ska faktiskt försöka satsa lite på YouTube, sociala medier och sånt där. Kanske skaffa en kanal tillsammans och sånt där. Men jag tänker, jag har ingen röd tråd i mina videos. Vad helvete händer? Jag tänker att jag kommer filma lite i min salong idag så ni får se lite hur det ser ut. För jag vet att det är jättemånga som vill se det. Men, alltså vad gör jag ens? Vad fan sitter jag och snackar om? Whatever, ni får vlogga hänga med idag för att jag har ingen aning om... Varför kan jag inte vara som alla andra? Varför kan jag inte bara göra en video typ alla andra? Jo, det är också därför jag inte gör YouTube, för jag har inga idéer. Alla andra på YouTube är så jävla mycket bättre än mig. Jag kommer här och sitter inte ens som fan. Jag kan inte ens prata för helvete. Vet du vem min syster är också? Ni kan säga hej till henne. Här är mitt rum. Här är Martins rum. Eller det kommer vara hans rum. Here. Jättekul. Och han är då på väg så att han är här om typ en timme. Han åker i sin jävla bil med typ 20 flyttkartonger. Jag bara, helvete, hur fan ska du få plats med allting här inne? Men det är upp till honom, okej. Hej Sanna! Oj, hon var inte så glad. Jag vet aldrig riktigt med henne. Just nu så gör jag bara går runt här och gör exakt ingenting. Oj, här var lite bättre ljus. Så, tack, hej. Jag tänker faktiskt att vi kan gå ner och filma lite i min salong så ni får se hur fan det ser ut liksom. Det är faktiskt riktigt kul, för det är som att jag går till jobbet varje dag. Jag går ut och min salong ligger 2 meter ifrån där jag bor. Kommer ni ihåg mitt lilla hus? Fan, här bodde jag innan. Här händer det saker. Här har man dåliga minnen. Fy fan. En fin liten skylt i alla fall. Det är alltid bra att ha liksom. Here we have it. Nu är du inte så jättestädad kanske. Så här sitter jag och naglar. Skitkul. Sen har vi en liten fin hylla här. Jag har precis bytt märke till Lily Nails. Så att jag älskar att jobba med dem. Kolla vad fina deras burkar är. Just det. Vi har byggt en balkong här. Som vi inte haft innan. Så här är liksom en balkong man kan gå ut här. Och så kan man sitta där. Nu är jag lite snökigt men... Eller snöigt fan. Här gör jag fransar. En fin liten julgran. Lite ljus. Yay. Sen det här har vi bossat för köket. För att det inte är så jävla snyggt att ha köket där. Här kör vi spraytan. Spraytan. Och sen är det då badrummet. Like always liksom. So yeah, that's it. This is where I spend all my days. Liksom typ, kind of. Sen just det. Här är lite brandsaker också. Liksom, you know. Efter följa svenska lagar liksom, så de inte stänger ner min salong liksom, fan. Ja, nu har ni fått se min lilla salong också. Skitkul, nu vet ni vad jag gör hela dagarna. Nej men Hanna, röker du? Nej! Klart jag inte gör. Märker ni ofta jag byter kläder? Nu ska vi dra ner till min lilla salong och ska vi göra sprayta på Sanna. I endast ansiktet. Men hur kul är det? Badsalt. Okej, Sanna vill ha lite light to medium or dark? Video. Dark to extra dark. Du ville? Ja. Ja. Jag är inte utbildad i sprayten än, utan det är imorgon. Du är utbildad imorgon? Ja, inte än. Nej. Men vänta, nu fattar jag inte riktigt vad som sker. Ska du ha i dammsugaren? Nej, men det är inget... Sanna. Det där är ingen dammsugare, Sanna. Men vad är det då? Det är ju en dammsugare, fast åt fel håll. Mm. Då borde man kunna göra det i en vanlig dammsugare också. Men den gör sig inte på den, för att man just... Oj, varför skulle jag inte göra det här nu? Glömde jag lyssna. Det kan färgen sprutas ut. Du kanske... Jag sätter mig där. Nej, det kan vara lite sprutas. Va? Kom ett här, så bara sätter det dig på den. Ska jag stå? Mm. Sätta mig där så du inte får sprita. Jag ska sätta mig, annars så släder jag. Du ska inte ha händerna. Vad ska inte ha händerna? Vill du inte ha på händerna? Nej. Kör bara lite grann. Kan jag få se hur du vände? Jag måste se spegeln. Nej, men det blev ju fint. Ja, men det blev väl inget typ. Vi måste lägga på lite mer här sidan bara. Mm. Andra. Jag ska gå lite bara så jag torkar. Ja. Mm. Ja. Precis kommit hem från Kanarien.
Så, här kan du då ta och köpa din monster. Mm. Han är här, jag ser honom. Ah, han fryser ihjäl. Hej, idiot. Ah, det räcker. Men vad med i min vlogg, hallå? Nej, men jag vloggar faktiskt först. Fast jag satte på min. Nej, först. Jag satte på min först. Ja, här har vi då han som har kommit. Ja, redan osams. Okej, så vad är klockan? Klockan är... Här, fyra. Ja, han kom för 4 timmar sedan. Jag som skulle vlogga. Nej, men hans föräldrar var ju med, så jag gjorde naglar på hans mamma och sådär. Och nu är vi klara och några mat. Ja, mina också. Hon gjorde rosa den här gången. Och alltså, jag tyckte att de var jättebra. Nu ska vi inte göra lärslift på dig sen då? Jo. Jag har börjat bära upp några av hans kartonger, men... Men snälla rör, du kunde inte bära en. Ja, men jag blev trött. Men lilla Orla har kommit också. Vi höll på att bära in alla Mattias flyttkartongen. Han är framme i hela jävla huset. Här har han ett tvättmedel. Riktigt. Ja, sen har han då sorterat och skrivit tröjor utan luva. Vad i helvete liksom? Det hade ju ordning på grabben. Ja, det är ordning. Det är därför han får flytta hit, för han är i alla fall ordningsam av sig. Vad är han? Försöker han backa nu? Nej, gör han det? Ja, han gör lyckligt. Fan, det skulle ha filmat. Gick det bra att backa? Det ser fan till döds. Ja, det är min backningen. Välkommen till Ekerö. Tack, vem sudde jag på dig? Ja, och vems byxor har du på dig? Kanske mina också, men jag får tillbaka mina kläder och ha hemma. Jag får aldrig. Vad fan hände här? Här har du dina presenter. Okej. Okay. Jag la dem i toapapper för jag orkar inte. Åh, jag har presenterna. Vänta, skojar du med mig? Du har slagit in dem i toapapper? Ja. Nej. Nej. Är det så här man slår in sin kompis för att ja. Fy, vad gärna. Öppna nu då. Ja, nu ska jag öppna. Vad spännande. Okej, vad är det första då? Jaha, så du tycker att jag stinker i munnen? Tack. Nej, men du har ju alltid mat mellan tänderna. Smart. Och en laddare. Ja, nej, kolla, den är bitsäker. Varför är den bitsäker? Oh. Så skärt inte kan byta sönder den. Vad fan är det här för ett hål? Jag menar, nu när man kille i huset tänker jag. Oh my god. Är det tvål? Ja. Är det inte sån kille? Är det inte sån killar använder? Det är ju både schampo och tvål tror jag. Jaha. Fast det är för barn. Tack Johanna. Oh my god, vad är det här? Det känns snyggt. Ja. Var det cool av dig? Ja. Vad har du fått för jacka? Och vem fick du den av? Macchiato! Macchiato! Vad ska vi göra nu? Nu ska vi dra och köpa lite mat. Men du vloggar ju också, vloggar. Din jävla idiot! Kan du sluta vlogga när kan jag Kan du sluta vlogga när jag vloggar? Kan du snälla gå hem? Gå hem? Jag bor här! Gå hem själv! Här. Ursäkta? Jag bor ju också här. De gjorde oss ett hjärta. Jag vill sluta putta min mustasch nu. Du ser att du har fått skägg också. Nej. Men låt väl se om du har skägg. Hallå, jag måste se om du har fått skägg också. Du börjar bli man. Nej. Du börjar bli man. Äntligen puberteten hit. Ja, men det har ju svaret, det är därför jag har så små bröst. Nu väntar vi på maten i alla fall. Vi var tvungna att åka till Bromma för att de kör inte ut i Ekerö. Fan, ska jag göra samarbetet? Det här inte är samarbete med Fedora. Nej. Nej. Nej, inte. Nej. Fy fan vad gott. Ja, nu tänkte vi dra ner. Men håll käften! Fy fan, jag inte kommer att klara av att bo med dig. Nu tänkte vi dra ner. Men... Nu tänkte vi dra ner och göra det. Men alltså kan du hålla din fucking käft. Nu tänkte vi dra ner och göra lite lash lift på honom. Han bara flydde från dig.
Oj. Välkomna, rum och tår. Här har vi... Kan man inte tända lite till, eller? Mm. Här har vi alla mina jackor. Här har vi alla mina hoodies. Inte alla dock, men snart. Han har alltså en plasthandske av ögonen. Ja, no, what the f***? What the f***? Det är som inte ens mina framsar. Ja. Det ser bra ut. Ja, men eller hur? Det ser asbra ut. Vad fan gjorde du? Du släppte byxor! Men du tog sönder min säng! Vad fan har du gjort, människa? Hallå? Är det där? Ja. Säger hon har 15. Mm. Wow. Visst är det bra ändå? Ja. Må bra. Okej, vi hörs på snabb. Hur går det med flyttningen? Jag tog avspråga lite efter en sax som jag tog med mig. Tog med din sax? Ja. Varför i helvete då? Whatever, det var den här vloggen för att jag är trött med att gå bort med sminket ibland, så hejdå. Ni får se att det är bra, så hörs vi i nästa video. Förlåt om det var jättedåligt filmat, men jag är dålig på att filma så att jag suger upp YouTube, så jag borde lägga ner min kanal. Okej, ha det bra. Hejdå. You began to wonder why you came, where did I go wrong, love.